Nej, han är bara så. Jo, det är två personer då på det. Ja, men. Tar bilen, ja. Skjuter du efter dem? Japp. Ja, jag skjuter dem på. En är knockad. What? What the fuck? Jag är på väg. Hur i helvete? Jag kom en random och snodde deras bil. Ja, du han är knockad! Vad fan har du för vapen? Jag har en pistol. Ja, men för fan. Haha! Nej, oj, jag skulle... Nick är ställd, jag hittade. Ja, det tyckte du fan bra. Jag tar och pushar längs hamnen och ser om jag ser den där snubben. Ja, men alltså det är två eller tre stycken längs med där. Jag sköt på en alldeles nyss. De är vid mig, de är vid mig. Det stappar som fan här. Jag borde kunna se dem snart. Jag var inte med på. Försök! En är knockad. Ja, oh, nice. Han är död. Då är det en kvar förmodligen. Jag fick han så vara i det lilla jävla garagehuset. Den andra snubben var någonstans i närheten där också. Jag såg inte vart han tog in. Hallå? Hallå? Vinner ni eller? Vad dagligt. Ta en bättre position här. Jag är ju med, då vinner ni. Ja, Jakob tog först av alla. Stackar. Jag är lockbit. Ni ska inte försöka komma upp mot mig, gubbar. Vågar jag hoppa här? Täcker du mig, kryckan? Så kör en duo jag, så länge. Jag har ingen aning vart den är. Eller, vad heter det? Nej, men håller du min rygg bara liksom framåt, det är ju lugnt och... Ja, men jag tror han står bakom det där jävla skjulet. Ja, han är inte på... Vad heter det? Den sydöstra sidan. Så han var han... Nordöst. Ja, jag ska bara ta... Klättra upp i tornet där. Så. Jag lägger en små typ bak. Ja, det där var ju verkligen bak. Oj, jävlar, oj. Det var jag som körde musen mot en bordet. vi har folk 255. Springer vi vägen. Jag tror de har hört oss. Japp. Vad fan har jag burst på? Är den knockad? Nej, det har jag inte. Han död. Var det hans homosexuella polare? Ingen aning. Såg du mer i folkryckan eller? Nej, jag såg bara. Han var ju på väg hitåt. Kommer en bil från berget? Hör bil. Upp från berget tror jag. Jajamän. Sydväst. Knockad. Skott väst. Han står längst bort där, längst bort där. Om någon hittar stock till bil, vänta, bil. Buggy. Åh, oh, de välter. Nej, jag har två gånger kryckar, jag behöver inte. Motorcykel vid mig med. En knockad. Han död. Här kommer en buggy med i Värmlandsborg. Vad fan tog han vägen? Han död. Manligt. Vad är det så skönt? Nej, de är på kullen, nordväst. Ja, är det på oss? Nej. Nej. 3:30, de håller på att slåss norrut. Ja, i bil. Vår höger. Nej, jag är död. Jag är knockad. Jag med. Ja, det är från nordväst, kullen. Nej. Helt körd. Men öppna jävla fälten alltså. Ja, det är så jävla tråkigt. Rädda mig, Krika. Ja, jag trodde du var död, död. Nu är han.
In med ett sken, det fixar du klicka. Ja. Tviksamt. Jag vet inte vart fan han tog vägen. Hade du inte en vid hyddan där uppe? Nej, där. Nej, höger. Står där uppe. Någonstans. Jag var helt säker på att han var död vid det här laget. Ja. Han måste ha mättat sönder bort. Bara 12 kvar nu, det är ju jätteenkelt här klickan. Du vet, undvika och slåss med honom och hoppas att de andra... Du får vika av höger nu. Ja. Upp till skogen. Jag kan inte riktigt springa upp för den här jävla kullen medan han är där bak. Rätt upp på toppen och ganska blazing, kom igen. Är du orädd eller? Jag är orädd. Min plats. Nej. Då har du två stycken, jag ska kunna ha upp utan bara två. Nej, låt mig va! Han är lite trött. Han är ju isig. Nattig. Höger ligger ut båken, höger ja, ligger ut båken. Där. Ja. Han träffade, skjuta han igen. Nej! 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 Vilken timing. What? Vad är det jag gör?
Vad gör jag? Du kan väl skjuta någon. Jag vill titta åt kvar. Det är två kvar, du kan skjuta. Ja, det är ju de två här på verkligen kan. Ja, jag vet inte vart den andra är. Där va. Nej! Nej! Alltså det är synd. Fan vilken kung du är! Åh!